valt att prata om målkonflikten Sveriges vapenexport. Och idag så är Sverige på 8:e plats när det gäller att exportera vapen. Och vi är 1:a om man räknar per capita. Bakgrunden till det är att Sverige var neutrala under andra världskriget. Och när kalla kriget startade så byggde vi upp ett försvar för att kunna vara oberoende. Sedan dess har Sverige haft ett högteknologiskt försvar. Men för att kunna ha kvar det försvaret så är vi tvungna att ha pengarna som vi får från exporterna för att ha råd. Och enligt svensk lag så är det förbjudet att exportera vapen. Fast det finns vissa undantag, och det är att vapen inte får användas i krig eller i brott mot mänskliga rättigheter. Och just nu så exporterar vi vapen till USA som använder det i krig och till Saudiarabien som använder det i brott mot mänskliga rättigheter. Och Sveriges vapenexport har ökat väldigt mycket de senaste åren. 2001 så exporterade Sverige vapen för 3,1 miljard kronor. Men den siffran har ökat till 13,6 miljarder kronor år 2009. Och det är en ökning på 350%. Och det är 10 länder som står för 82% av... De länderna som vi har färgat rosa är de länderna som Sverige exporterar vapen till. Det landet som vi exporterar mest vapen till är Thailand. Sen på andra plats så kommer Saudiarabien, sen Indien och sen Pakistan och sen Storbritannien. Och sen på sjätte plats kommer USA och sen så Nederländerna, Förenade Arabemiraterna, Sydafrika och sen Kanada. Saab AB är det företaget i Sverige som exporterar mest vapen. Det står för hela 60% av all export. Sen så är det även BAE System Bofors, BAE System Hägglunds. Sverige exporterar många olika slags vapen, bland annat granaten Excalibur, pansarvärnsvapnet AT4, granatgeväret Carl Gustav och stridsflygplanet JAS 39 Gripen. Och nu om man tänker på hållbar utveckling och tänk på ekonomiska hållbara utvecklingen. Så finns det både för- och nackdelar. Och en nackdel är till exempel att nu har vi infört något som heter exportstödsmyndighet för att exportera vapen. Och det kommer ta 38 miljoner av våra skattepengar. Men det finns ju även bra grejer med det. Och det är ju att vi har fått mycket mer jobb och mer inkomster för att vi exporterar. Och så öppnar även dörrar för svenska företag i de länderna som vi exporterar till. Och sen social hållbarhet. Det finns också både bra och dåligt. Eftersom att Sverige har en bra vapenindustri så kan vi vara oberoende av andra länder ifall det skulle uppstå krig. Och dåligt är att de länderna vi exporterar till, de använder pengarna på fel saker. De borde istället lägga pengarna på svält, analfabetism och att hjälpa den dåliga hälsovården. Om man endast skulle ta 5% av de pengar som man lägger på vapen så skulle det räcka till att uppfylla alla millenniemål. Och om man tänker på ekologisk hållbarhet så är det bara dåligt eftersom att vapen egentligen är en onödig vara som vi inte behöver. Och det tar ju resurser och energi att tillverka vapen och så släpper ut väldigt mycket koldioxid och sen så transporten till de länderna som vi exporterar till. Och sen som man tänker ur ett etiskt synpunkt så enligt dygdetiken så tyckte vi att medkänsla och ansvarsfullhet var de två viktigaste dygderna. Och medkänsla för att man måste ha medkänsla för människorna i länderna som är fattiga och som köper vapen. Som till exempel Sydafrika där mer än hälften av befolkningen är fattig och som köpte vapen av Sverige för 1300 miljoner kronor. Och de pengarna skulle kunna användas till att rädda många liv. Och sen så ansvarsfullhet för att vi måste ha ansvar för vad pengarna går till och vilket budskap vi sänder ut. Till exempel när USA startade krig mot Irak så sa Sverige att det var helt omoraliskt och att det var fel gjort av USA. Men samtidigt så började vi exportera mycket mer vapen till USA, så vi måste också ha ansvar för vad våra handlingar är. Om man tänker enligt pliktetiken så tänkte vi på det här med att inte döda. För vapnen som vi exporterar, de går ju till dåliga handlingar som att döda. Och om man tänker enligt konsekvensetik så tänker vi att det som är bra att om man skulle stoppa vapenindustrin, det är ju att
pengarna som länderna lägger på vapen skulle kunna gå till att bygga upp ett välstånd i det landet istället. Det är även dåligt enligt konsekvensetiken eftersom att de länderna som vi exporterar vapen till istället bara skulle kunna importera vapen från andra länder. Och det skulle inte göra någon stor skillnad om Sverige slutade att exportera vapen. Och det är även så att om vapenindustrin läggs ner i Sverige så måste vi importera vapen från andra länder. Det blir även färre svenska jobb och pengarna som vi får från exportinkomsterna försvinner. Slutsatsen är då att vapenindustrin inte ska läggas ner i Sverige eftersom att det inte skulle göra någon skillnad för resten av länderna ifall vi skulle sluta exportera vapen. Det skulle även bara bli sämre för Sverige, för jättemånga jobb skulle försvinna och alla inkomster som vi får av exporten skulle också försvinna. Men man måste skärpa reglerna och se till att inte exportera vapen till några länder som bryter mot mänskliga rättigheterna eller som är diktaturer. Bara till fredliga demokratier. Och demokratier som verkligen är demokratier och inte bara är det på pappret. Det är tråkigt att vi i världen inte har kommit så långt att vi kan sluta att tillverka vapen. Men alltså ifall vi skulle bestämma att alla i världen skulle sluta tillverka vapen så skulle det vara något land som inte gjorde det. Så det skulle inte fungera. Det var våran prestation om Sveriges vapenexport. Yippee!